Sändningen presenteras av OJ Paddel, Helitech Hangar. OJ Paddel, Helitech Hangar. Varmt välkomna till dagens sändning av Svenska Paddelligan. Det är runda två och vi har en match mellan Ek och Näslander och Oldin Jansson. Oldin Jansson förlorade sin första match medans Ek Näslander vann sin första match. Närmst i kamerabild har vi i forehandsidan Gabriel Ek som är vänsterhänt. Och på backhandsidan har vi Karl Näslander, högerhänt. Bortre sidan har vi i forehandrutan Daniel Jansson. Och i backhandrutan har vi Magnus Oldin. Matchen kommer spelas i bäst av tre set. Där vi kör inget golden point, alltså vi kör fördel vid 40 lika. Så nu bollar vi in så kommer vi strax tillbaka när matchen startar. Yes, då är vi tillbaka här. Och killarna här nu jagar faktiskt toaletter för tillfället. Så vi är snart igång. Då har vi båda paren vid bänkarna. Och Oldin Hammargren vann lotten. Vi ska se här vad de valde. De valde att serva.
Nej, de ändrade sig och tog retur istället. Så då har vi Gabriel Ek som kommer börja serva. I en mycket intressant tillställning skulle jag säga så på förhand efter att ha sett inbollningen. Börja med en riktigt fin stoppboll. Den skojar man inte bort. 15-0. Bara tur av Oldin. Bra start av Gabriel Ek som har fixat två raka bollar till team Ek Näslander 30-0. Studsar lite snabbt ner i glaset. 30-15. Där får Kalle Näslander ner bollen på fötterna och vi har 40-15. Ek Näslander var i helgen och spelade en ganska stor tävling i Örebro och gick ända till semifinal. Så det blev ett par matcher i helgen för Karlskoga-grabbarna. Men de ser fräscha ut idag. Vältränade. Nätet. Holdin Hammargren. Bra vinklat. Glas Hammargren. Han tar sig lite för axeln. 1-0. Bra retur av Ek. Bra boll. Första poängen i Oldinshör går till Ek Näslander. 0-15. Mycket bra slag av Oldin. 15 lika. Gabriel Ek. Mycket bra boll. Mycket fin poäng som Ek Näslander vinner till slut och vi har 15-30. Två bollar från matchens första break. Oldin servar på Karl Näslander. Mycket bra serv. Bra retur. Fötterna på Ek. Drar den i sidogaller. 30 lika. Backen av Näslander. Bra spel, Oldin Hammargren. 40-30. Genchans till ett lika. Det blir in bra där. Mycket bra slag. Ett lika. De var lite illa ut här i snegelsör, men de redde ut det.
Och nu står det ett lika och det är Karl Näslander som servar. Mycket bra slag om Oldin hittar den vinkeln. 0-15. Lite lång från Hammargren. Gled till lite på mattan precis innan slaget och det sabbade lite av lobben. 15 lika. Smashar den tyvärr för Oldin Hammargrens del i sidovägg. 30-15. Netsör. Mycket bra spel av Eknäslander. Det är Karl Näslander som får avgöra, men riktigt fin får en volley. 40-15. Smashek. Hitta mitten. Och Dina Hammargren har nätet. Ek slår en fin halvvolley. Bra lobb Näslander. Lite turligt från Karl Näslanders sida, men de räknas också. 2-1, Karl Näslander, Gabriel Ek och vi har ett sidbyte. Då har vi Hammargren som servar i underläge 1-2. Döms lång. Och djup på andra serven. Mycket bra andra serv. 15-0. Det är mycket bra serv. Är ut den Oldin. 15 lika. Så det var mycket bra Hammargren. Slarvigt från Hammargren. 15-30. Har de 15-30 igen Näslander Ek. Ut. Döms den serven som är helt korrekt. Andra serv. Och slag av Näslander. Bra spelat av Gabriel Ek som fixa fram två stycken breakchanser till team Näslander Ek. Mycket bra spelat av Hammargren som löser biffen på första. En chans kvar för Ek Näslander. Första serven ut.
bra vinkel på den smashen. Näslander får ner den på fötterna och vi har matchens första break. Det är Ek Näslander som fixar det. Och vid ställning 3-1 till Ek Näslander så har Gabriel Ek serven för andra gången i matchen. Och han löste sitt första servegame mycket enkelt. Återigen nätrullare. Mycket bra spelat av Magnus Oldin som gjorde lite vad han ville under det poänget. 0-15. Serv. Ek. Får inte riktigt träff på den. Overheaden. 0-30. Liten chans här att bryta tillbaks. Man är alltid som mest sårbar efter man har fixat ett break. En gammal klyscha. Det är bra av Karnaslander. Som tar vara på den och vi har 15-30. Den overheaden. Rätt lika. Nu är det ett viktigt poäng. Skulle säga att det är en liten setboll här. Bra längd på den serven. Ett smart slag av Karnaslander. En halvlös overhead i mitten. Som ger ett 40-30 läge. Oldin för klicka. Fixar den genchansen till 4-1. För klicka. Alltså ingen avgörande poäng har vi nu utan vi har fördel till någon utav Gabriel Ek hittar luckan mellan Oldin Hammargren och vi har fördel Ek Näslander. Bra retur av Oldin. Mycket bra slag av Oldin. Hitta luckan gånger två. Fört lika. Den bollen är tveksam. Den spelas om, som är nog helt rätt. Den såg varken jag eller de fyra spelarna. Den stoppbollen går inte av för hacker. Fördel Ek Näslander. Klicka. Gabriel Ek missar den överheaden. Inte vanligt alls skulle jag säga. Och det är breakchans. Mycket bra snackat av Gabriel Ek som skriker att Näslander ska släppa den och lyssnar han på. Det hörde ni ända upp hit.
Bra lobb och Arenslander. Svarar tillbaks med en, skulle säga, ännu bättre lobb. Återigen. Får ner. Din. Sätter den. Bra bäcken lobb av Ek. Åh, smash av Hammargren som löser. Återigen en breakchans. Bra poäng som går till Oldin Hammargren. Och vi har breaket tillbaks. 3-2 on serve. Det är Magnus Oldin som servar i det sjätte gamet. Nej, det är mycket bra match här nu. Det är Oldin Hammargren har spelat upp sig rejält och är minst lika bra för tillfället. Så det här kan bli en lång historia. Den raka hittar Neslander mycket, mycket bra. Som jag sa för några minuter tidigare sen är det som man som mest sårbar när man precis har gjort ett break. Och ja, vi ser själv 0-30. Andra serv. Ek hittar luckan. Så mycket bra spelat av Gabriel Ek. Tre chanser till 4-2. Nej. Ut. Oldin Hammargren står perfekt placerad framme vid nät. Det kliver han in bra. Bra slag, Ek. Mycket bra. Det är Gabriel Eks game från början till slut. 4-2. Och vi har ett sidbyte. Yes, då är vi tillbaks. Efter ett felaktigt sidbyte, men de byter vid lite andra tillfällen än vid 1, 3, 5, 7. 4-2, Neslander Ek. Neslander servar. Och Ek spelar fantastiskt för tillfället och då skulle jag säga att de är riktigt svåra att slå. Lite för svårt slag. Det är rätt tänkt men sämre utfört. 15 lika. Serv. Han har greppat upp den bra.
Gårdens matchen i Galler. Det var oväntat faktiskt. Och vi har 15:30. Mycket bra servande slang. Bra gjort av Oldin. 15:40. Och det är break nästan hela tiden här nu. Men ändå är inte gamet slut. 15:40. En får upp den bra. Det är lite för het. 30:40. En chans kvar. Tur av Oldin. Lite för kort lobb. Bra slag av Hammargren som löser breaket tillbaks. Och det är on serve igen. 4-3 Eknäslander, men det är Hammargren som har serven. Mycket bra spel för tillfället. Ja, Ek fixar upp den fint. Så det är inte riktigt igenom den halvvolleyn. Och det är 15-0. Bra snack av Oldin Hammargren. Mycket bra spelat av Gabriel Ek som fixar 15 lika. Viktig poäng här nu. Hammargren servar på Ek. Mycket bra serv. Kliver fram. Slår den långt och bra. Bra snack av Gabriel Ek. Vänta ner den. Spelat av Gabriel Ek igen. Som vanligt så missar Kaneslander ingenting. Det är inte många slag från hans racket som är fel. 15:30. Inga mil på att han gräver upp den svåra, men det är rätt lika. De gnetar sig kvar och Lin Hammargren och det är två bollar från fyra lika. Det är också två bollar från 5-3. Det ska lösa andra serv. Smart om man slår lite ihop det, men den går in. Mycket bra boll. Mycket, mycket bra poäng. Den som vinns av Oldin Hammargren. Som har en chans till att lösa ett fyra lika läge. Det är ett svårt slag, så det ska inte... Den är inte lätt. Absolut inte. 40 lika. Andra serv.
bättre. Den är ganska lös andra serv, men det gör att han kommer fram ganska långt som han gör där och ger ett poäng. Tunga game här i inledningen. Vi har spelat redan ish 30 minuter och det är snart 8 game spelade, så det har varit ganska långa game. Fört lycka. Och så. Köbra till lite där med det. Det räknas inte. Mycket bra slag av Ek. Den är lite fet och bränner den. Fört lika. Döms bred. Bra serv. Fördel till fyra lika. Innan galler. Träffar högt upp på racket där, men den studsar in. Ja, det kan man snacka om halvröta. Den rullar över till fört lika. Det här gamet skulle jag säga är sättavgörande. Kör vi till det igen vid servern, men